Hallå, hej, hej. Hej. Det var ett härligt hej tycker jag. Ja, det var natur det. Ja, natur det. Glad och pigg kliver du in här. Ja. Berätta lite om dig själv. Ja, jag heter Ida Wikström. Jag är nyligen 16 år gammal. Vad jobbigt det var. Hur gammal är jag? Jag är 16 i alla fall. Och kommer från Ulricehamn. Vad ska du sjunga för oss, Ida? Jealous av Labyrinth. Hur känns det? Har nerverna i kontroll? Ja, men det känns bra faktiskt. Det gör det. Okej, vill du sätta igång och sjunga då? Okej. I'm jealous of the rain that falls upon your skin. It's closer than my hands have been. Oh, I'm jealous of the rain. 'Cause I wished you the best of all this world could give. And I told you when you left me, there's nothing to forgive. But I always thought you'd come back, tell me all you found was heartbreak and misery. It's hard for me to say I'm jealous of the way you're happy without me. It's hard for me to say I'm jealous of the way you're happy without me. Det hade jag inte alls förväntat. Förlåt, vad var det precis som hände? Jag kollar nu tillbaka. Men alltså, vet du en sak? Det där var att fånga varenda litet ord och måla det jättefint med en kalligrafpenna, inte med en stor jävla pensel. Jag skulle kunna tänka mig att bygga vidare på Baggis stora ord och säga så här: du har påmint oss och tittarna, tror jag, om att sång är konst. Du har en otrolig innerlighet, medkänsla och värme i din röst när du sjunger. Och en passion. Så därför lutar det väl åt fyra, ja! Du, ja. Yes. Du. Jag får reklam igen. Ja, visst, det är klart.